Halló Stoltur að snáðu þú? Já, það má ég segja, þetta var helt fantastiskt þess Það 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 við verið rundt hann þér Fortell að sindur om fasilitetina hér Ja, men Ja, við erum allt Við hafa allt það vanliga konceptet Jokkun þetta er convenience vörða som vi kallar það Og ja, það kvar allt frá Ska ska sälja við satsbakk jósk Men Ja, men það kvar sindur mara av mättvörnin Það hafa við Það hafa við Það nej och tinsinni Men Ja, det är det På Sverige där sitter här samma hemmavärldsmänna som Jag kan säga att det är fantastiskt, va? Jag ska få hälsa upplevelserna att man har haft sexa ett mot Manchester City i Premier League. Oj, det är helt fantastiskt. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det här är en fantastisk, för jag väntar till det här. Men jo, man har bruk för omkron, alltså. Omkron går on. Man kan gå upplevelsen att någon är svårt här, ja. Det var skönt där om jag glömmer att det här. Fast ska vinna det här är stäckare, ja. Nej, jag tycker att man har varit en 200 fast krock nu vi. 200 trus kan ska öppna klant 2 så. Det är en väldigt strämor. Så han tror att det är choklad och sunkes och det är väl aktar vi efter. Så på ni hade inte chatten. Ja, helst är vax nu. Nej. Så om man står runt hemma så släppte sända vespor där. Ja. Hur som helst. Ja, det har vi stått lite på teater. Nu är det max längs igen. Men så är det 2 år så igen nu. Att vi hade det här, så ja, vi får prova att vi får snacka om några lokala krafter, några politiker och ja, så pratar vi om några som kommer in, så det var lapprat. Släppa falska trumfar här, för det fanns jag, ska Falska släppa östna trumfar här, ja. Jag släppa dig. Jag vet nu, ja. Tack för det.